Hej, jag heter Björn. Jag jobbar här på PG Tech där vi bygger lite lastbilar. Och jag heter Thomas. Jag jobbar på samma ställe förstås. Ja, detta är våran demobil. Vi bygger upp bilar i spekulationssyfte och säljer då till kunder sen. Denna bilen har vi haft lite i marknadsföringssyfte så att vi har varit runt på lite olika mässor med denna bilen. Och vi har nämligen varit på Oslo Motor med denna, så därför man kan se att det är norskt där uppe också. Vi har ju monterat Strands nya Skylodge. För de har väldigt cleant utseende, bra tryck i ljuset och man kan få både orange och vitt positionsljus i dem. Ja, vi har kört på en röd grundlastbil då liksom, för jag tyckte det är en fin färg liksom, och sen har vi stripat den med lite svart betoning liksom, för att få lite, svart och rött går ganska bra ihop liksom. Vi har ju lite grundstuket då att vi har mycket svart och rött då i våran logga liksom. Så där blir ju denna lastbilen lite svart och röd också. Idag har vi monterat torpedlampor uppe på vindavvisan bak på lastbilen. De har ju både vitt positionsljus i sig och orange, samt att de har en blixtljusfunktion i sig. Så det är ju ganska bra då om man jobbar mycket på vägar, och för man syns ju på ganska långt håll då, eftersom vi har monterat dem längst upp på lastbilen. Och det är ju bra att varna andra, liksom att man är i närheten eller att man utför ett arbete. Vi valde de mörktonade torpedlamporna för att vi har ett ganska tufft stuk på lastbilen redan. Med mycket dark night-lampor, så att det passade in bra. Ja, och det man får börja med är ju att måtta ut, liksom, kolla hur många lampor vill man ha till en början och sen lite hur man vill ha dem uppe på vindavvisan och liksom hur man vill sätta dem. Då får man fördela dem med jämnt avstånd om man nu vill ha det eller då. Vi valde 5 denna gången att sätta på lastbilen för vi tyckte det passade in med fördelningen liksom, på vindavvisan. Man kanske inte vill ha för mycket lampor och det är ju vad man själv känner för liksom. Efter vi hade markerat ut vart vi ville ha lamporna så fick vi ta fram ett 3,5 mm borr och borra infästningspunkterna i glasfibern. Efter det så tog vi ett 19 mm hålsåg för kabelgenomföring och sen var det bara att skruva fast. Inkopplingen i vårat fall blev ju väldigt smidig då vi redan har monterat en hyttramp bak på. Så att vi har alla signaler redan uppdragna på lastbilen. Ja, tack för att ni har kollat in våran verkstad och våran lastbil. Mycket tack!